Och då kan vi dra igång det här. Ja, mycket intressant att följa den här matchen nu i återstartfansen. Ashraf Can som har varit i klubben tidigare. Och här kommer en riktigt bra målchans. Den första av hög klass. Som ju som sagt är en väldigt offensiv ytterback. 3 mål har han också gjort den här säsongen. Här kan nästa möjlighet komma nu då för Dalkurds räkning. Ska det bli mål här och det är ett kanonmål! Och vi har 1-0 för hemmalaget. Vilken träff! Han applåderar. Ja, det är bra igen här på hörnan och varje gång så är det Fabio Dixon som är mottagare av de där hörnorna. Dyker upp. Och här får vi se den där möjligheten igen. Inte slut än på den första halvleken. Det händer saker hela tiden och där kommer kvitteringen. Man får de här möjligheterna till cooling break förstås. Och då kör vi igång den andra halvleken. Och den når fram till Fors som får på ett bra skott där. Riktigt fin träff. Det tar ju... Ja, den är perfekt! Den är perfekt och Götesson kommer in här i den andra halvleken och visar att det där har inte gjort något för Dalkurd än i alla fall. Här då, här kommer kanske läget nu för Dalkurd! Och det är mål! Han trycker in det där med kraft. Mannen. Och den resulterar möjligen. Han tar på Dalkurds spelare och så är det ju sån här att han lyckas prickskjuta in 90 minuter. Här kommer en jättebra möjlighet för Dalkurd. Ska det bli ytterligare mål? Ja, det är inte slut än! Men nu är det det. Och nu har Wouters räddat det där skottet. Rassa Rahmani med hörnan. Och där dyker han upp! Stefan Wolf! Det är han som gör målet. Är det segermålet, tro? Ja, där är det slut. Och jubel på läktarna.